Dramatik på Ericssons bolagsstämma. Chefernas bonusar stoppas. Folkstorm mot Vetlanda kommun efter Sveriges Televisions reportage om Louise. Här sinar bergvärmen, nu krävs kontroll. Och rapport om filmen som upprör Danmark. God kväll. Ja, vid en dramatisk bolagsstämma i Globen stoppades för en stund sedan Ericsson-chefernas bonusprogram. Flera amerikanska ägare gick ihop och under kuppartade former röstades förslaget ner. Med vår i luften och miljardvinst i kassan kunde Ericsson-ledningen se fram emot ett lugnt och stillsamt möte med aktieägarna på bolagsstämman i Stockholm idag.